Operamusik. Fungerar det att framföras i kyrkan? Jag blev lite fundersam över lämpligheten i det när jag grubblade över detta projekt. Man har ju skämtsamt hört anekdoter från äldre kollegor att på min tid minsann framförde man inte teatermusik som Mendelssohns brudmarsch eller brudkören ur Wagners opera Lohengrin i kyrkan. Även om denna extrema hållning känns lite absurd idag kan man ändå förstå återhållsamheten mot sådan musik i kyrkan. Opera är ju ofta fylld av omoraliska teman där människor beter sig illa mot varandra. Och ofta finns där en mycket stark erotisk laddning i musik och handling. Men ju mer jag funderade, desto mer insåg jag hur oerhört passande det är att framföra operamusik i en kristen gudstjänst. Opera berör nämligen väldigt ofta det mest elementära i den kristna tron och något som är djupt mänskligt. Förlåtelse, försoning och längtan efter upprättelse. I en av operorna som vi hämtar musik från i denna musikgudstjänst, La Nostra di Figaro, eller Figaros bröllop på svenska, kan handlingen inte vara mer absurd. Det är en fars fylld av bizarr humor. I det sena 1700-talet, i en dramatisk tid innan franska revolutionen, så gör man i handlingen narr av en nobel och upphöjd gestalt, greven, som vill framstå upplyst och modern. Han har avskaffat många feodala gamla seder, bland annat herremansrätten jus prime noctis, vilket innebar att greven skulle ha haft rätt till första natten med alla livegna kvinnor på godset innan mannen som de har gift sig med. Självklart ljuger greven om att han har avskaffat denna sed till hans tjänare Figaros vrede som har förlovat sig med grevinnans tjänsteflicka Susanna. Deras bröllop stundar och de försöker tillsammans med den förkrossade grevinnan hitta sätt att hämnas på greven och göra narr av honom. I andra aktens final som följer tersetten Susanna av Jesortite som vi hör i gudstjänsten verkar det nästan som att grevens onda sätt äntligen kommer till ljuset och han blir tvungen att be om ursäkt för sitt uppträdande. Virrigt springer han omkring och säger: Rosina, Rosina, förlåt mig, förlåt mig. Men han säger inte uppriktigt förlåt utan fortsätter med sina grymma planer. I slutet av operan blir hans dubbelmoral och grymma sätt känt för hela hovet då grevinnan, Figaros och Susanna Spratt lyckas. Nu ber greven om ursäkt igen. Denna gång knäfaller han framför sin hustru och istället för att besjunga henne med förnamnet Rosina så sjunger han Contessa Perdono, grevinna, förlåt mig. Han står på knä och titulerar sin fru som om han vore hennes tjänare. Grevinnan mottar hans ursäkt med orden: Jag är av mildare hjärta än du, därför säger jag ja. Efter detta besjunger alla karaktärer i kraften i förlåtelsen i en kör av ljuv harmoni. I Mozarts tondräkt blir kraften i denna scen av försoning oerhört gripande. Dock vet vi människor att livet inte är lika lätt som i en opera. Bakom fasaden av samklang i vacker harmoni göms det i Figaros bröllop en handling av otrohet, maktmissbruk och mänsklig utsatthet. Grevinnan i denna opera skulle kunna lyftas fram som en god kristen
hon som godtar en ursäkt. Jesus lär ju oss upprepade gånger i Bibeln att vi ska förlåta varandra. Men jag personligen skulle verkligen ha förstått grevinnan om hon inte hade förlåtit sin make. Han har ju bakom ridån av humor och skämt betett sig som ett svin, rent ut sagt. Vem av oss idag skulle begära att våldtäktsoffer eller att människor som hade blivit utsatta för misshandel ska förlåta sina gärningsmän? Men det handlar ju inte om det, att vara fin och foglig och undergiven. Det är inte så man är kristen. Guds förlåtelse är stor och något det finns en enorm kraft i. Det visade han själv när han dog på korset och sa orden: Fader, förlåt dem, de vet inte vad de gör. Dock måste den människa som ber om förlåtelse uppriktigt ångra sig. Huruvida greven, bar och naken utanför Mozarts vackra tonspråk verkligen ber om ursäkt eller inte, det håller jag osagt. Men om han i sitt hjärta menar allvar med det han säger, tycker jag att han skulle förtjäna en till chans. Precis som du och jag skulle vilja ha en till chans om vi har gjort något fel. Dock ska ingen förlåtelse komma lättvindigt. Vi människor måste vilja bättra oss. Jesus sa ju själv till äktenskapsförbryterskan: Inte heller jag dömer dig. Gå din väg och synda inte mer. Så, för dig och mig gäller det nu att göra det yttersta för att gå den smala vägen, den rätta vägen. Det glada budskapet som Bibelns historia om Jesus ger och erfarenheten från handling av operor och kulturhistoriens alla stora dramor om det djupt mänskliga och det råa, det kan hjälpa oss att bli bättre människor. Där kan vi finna de medel vi behöver för att försöka leva i Jesu efterföljd. Försöka leva som han levde, tjäna den mänsklighet som han tjänade och att försöka förlåta som han förlät. Vi kommer inte att lyckas, för ingen är som Jesus. Men vi måste försöka. Innan musiken och vår klockringning så inbjuder jag er alla att be Herrens bön tillsammans med mig. Så låt oss bedja. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Nu låter vi våra kyrkklockor ringa in helgens frid, ro och stillhet. Thank you.
Thank you.
Jesus.